ska ha en nappflasksmatningsspecial här tänkte jag. Vi nappflasksmatar, vad heter det? Flaskmatar heter det. Vi flaskmatade tvillingarna och vi håller på och groomar in Unni på att kunna göra samma sak. Så jag kan hjälpa till att mata. För det är, jag menar, tycker det är gött. Så jag tänkte gå igenom lite hur det går till när vi flaskmatar. Så jag har ställt i ordning en liten buffé med saker här. Flaska. Här är det ju viktigt att man ser till att ha koll, ska hålla till ljus. Ha koll på en vettig napp. Napp som funkar för rätt storlek på bebis. Den där tycker vi funkar bra. Med tillhörande liten sån behållare. Funkar ju kalas. Så det är ju första delen. Sen har vi även en termos. Och det funkar liksom med vilken termos som helst. Men det som är grejen med termos är att man kan värma med sig varmvatten och ha med. Och det där varmvattnet kan man använda till ett gäng olika saker som jag tänkte gå in på alldeles strax. Men nu vaknade Unni så det blir en liten paus. Huvudpersonen vaknade. Men gärna lite ogärna så kan jag få visa er det här. Ska vi ta och göra mat till Unni samtidigt. Men matmässigt då så finns det ju ett par olika grejer man kan jobba med. Det här är det vi brukar använda. På Unni har vi inte använt någon ersättning än, utan vi har, här har vi bröstmjölk som Jenny har pumpat ur. Det är den vi ska ge henne nu. Och sen har vi mjölkersättning då, antingen i flytande form eller i pulverform. Och de körde vi på till tvillingarna, funkade kalasbra. Men om man nu ska ta hand om den här bröstmjölken så måste man se till att den blir varm och god så att bebis vill äta. Och det vi gör är att vi brukar sätta den i ett vattenbad. Så man tar en vattenkokare. Här. Fyller med sig lite lagom med vatten. Det här är lite gött. Den här vattenkokaren så har ju vi ett gäng olika inställningar på. Och när det är vattenbad det handlar om då. Så vill ju vi gärna ha 100 grader. Så att det blir så varmt som ett. Så den kör vi på 100. Men är det så att man ska värma vatten till exempel mjölkersättning. Så kan man använda 40 graders knappen här borta. Det är superbra. Det enda man behöver tänka på om man använder den där är att om barnen är relativt små så behöver man ha kokat upp vattnet först. Och sen låter det svalna innan man värmer upp det till 40 grader. Man har kokat bort alla basilusker i det. Oh yes, så medan vattnet är på värmning så tar vi och gör i ordning flaskan. Och då tar vi helt enkelt flaska med mjölk. Sån. Ställer ner den i en skål. Så där, så är det bara hälla på vattnet där sen. Och sen så får den bli varm och god. Hallå. Är du sugen på maten, nej? Nej, jag är jättesugen. Mm, vill ha all mat. Här ska du få. Så, men det, nu är liksom, nu är det där på gång. Är det så att man har ersättning, om man kör med pulver som vi körde med till tvillingarna. Så ska det där blandas ihop på natten eller på dagen eller när man nu håller på med det. Och det är där den här termosen kommer in och funkar så jäkla bra. Så då kan man värma vattnet lite varmare, typ så här 60 grader kanske. Och så kan man ha med sig det i termosen. Sen när man ska göra så en ersättning så är det bara att blanda ihop det. Så det är ju ett bra trick. Sådär. Men har man inte möjligheten att blanda ut pulver med rätt temperatur på vatten, då är det här vattenbadet man har att jobba med. Men det funkar ju bra det också. Går det för dig? Det går bra. Lär ni er flaskmata? Ja. Har du... lite. Har du berättat att hon tog flaskan typ för första gången igår? Nej, det var ju typ fjärde gången, men hon tog den på riktigt mycket. Hon åt mycket igår. Ja. Hon har ju tagit den tidigare. Ja, men igår åt hon ett helt mål med flaskan. Ja, det gjorde hon. Vi får se vad hon vill ha nu. Mm, det blir bra. Du testade lite olika idéer och vi kommer eventuellt fram till att hon kanske valde varmare mat. Ah, att det inte är så himla kul när den är så här pissig, men utan det ska vara minst 37 grader. För att med Leia var det ju tvärtom. Mm. Leia ville ju, alltså jag står och hoppar som en. Leia ville ju ha nästan kall mat. Då tyckte hon var goda, så vi gick på den temperaturen. Och det gillade inte den. Vatten klart. Så lite vattenbad på den där då. Det vill säga om vi får till någon varm mjölk, Unni. Mm. Så. Och man behöver inte vara så jäkla orolig på att man ska hålla på och bränna den här maten för att det tar en halv evighet innan det blir varmt ändå. Så häll på varm vatten bara. Det är så kallt ändå när man har haft det i kylen. Vill du ha din mat? Nu! Eva? Ja, nej, men sen är det bara vänta då. Nej, men sen när man ska försöka flaskmata, det är oftast... ibland går det inte. Och så vet man inte riktigt vad det har att göra med. Men ofta så brukar det funka bra om man bara försöker ha
lite ögonkontakt med barnen. De får ligga så nära som möjligt. De kanske får känna lite hud mot hud någonstans. Och sen så försöker jag inte vara stressad, varken du eller så till att barnet inte är stressad. Gå och sätta sig i en liten lugn miljö. Bara ta det lugnt och så till slut så kommer det. Ett sånt lite trick vi fick lära oss när vi bodde på Neo med tvillingarna, det var att man kan stryka dem lite på kinden så här, medan de äter nappflaskan. För då triggar man nog sköna reflexer åt dem. Jag vet inte hur det där funkade, men det funkar i alla fall. Så det brukar vi göra ibland. Och sen har jag försökt några gånger också att mata Unni i babysitten med olika resultat. Men då sitter jag på en pall framför henne i så fall och så håller jag henne typ i händer eller fötter och så matar jag henne. Så man får testa lite olika idéer, men framförallt det här med att inte vara så stressad och ha den här närheten och försöka hålla så mycket ögonkontakt som möjligt, så brukar det gå ganska bra. Så får man ju köra på tills det funkar liksom. Ibland går det, ibland går det inte. Så det är ingenting man behöver stressa upp sig över. Ja, vi ska ta och kolla hur den här mår. Kan ju snurra runt den lite. Känner man ganska fort utanpå om det är så att flaskan svalnar av fort igen. Då kan man ju lista ut själv att den inte är så varm än. Så det är bara att ställa ner den igen. Har ni en temperaturmätare? Termometer heter det. Termometer. Så kan ni alltid använda den också. Jag försökte med pantermometern till barnen, men det funkar ju inte. Det går bara på hud. Det hade ju annars varit det optimala. Men det gick inte. Nej. Hej darling. Hej. You're on movie. Yes. Här då. Nu har Unni känt sig. Fan, jag var hungrig. Jag vill ha flaskan. Och då ser man ju, oftast så kan ju bebisarna bara hålla på och få runt och ja, leka med nappen med tungan. Då ser man det ganska snabbt, men när de har liksom slutit munnen runt nappflaskan och man ser att hakan går som upp och ner, att de suger liksom, och man ser att de sväljer, då är man ju på G. Mm. Sen finns det en bra grej att tänka på, man ska försöka, alltså nu är ju hon nära och man är nära ögonen så man kan ha ögonkontakt och så. Då ska man försöka huvudet ganska långt bak så att de faller bak med huvudet så man ser alla små gosiga väcken under hakan här. För det är så de ligger när de ammar också, så det är viktigt att hålla koll på att huvudet faller bakåt. Så att de får rätt reflexer och allting stämmer. För det är oftast att man kanske sätter dem upp lite när man ska flaskmata dem, men det är bättre att ha dem hängande med huvudet lite över armen. Så sen den där fingret jag pratade om på kinden kan man smeka lite på kinden så här, om det är så att de har svårt att suga så brukar det gå lite bättre. Men det här verkar ju gå galant det. Första försöket idag? Ja. Känns det bra? Ja, det är bra. Du har saknat att kunna hjälpa till? Ja. Men just det här? Ja, men verkligen. Det är skönt att få vara med och flaskmata. Det är en mysig stund för er. Ja, det är det verkligen. Det är det. Och så om man ska göra lite skamlös promotion för en ny bok som har kommit då. Jag vet inte vart vi har den. Men det är en författare som heter Marie Björk som har skrivit en bok som heter Vi ska ha barn. Som är en handbok i jämställt föräldraskap. Där har vi har varit med lite i den. Men där finns det en del också kring flaskmatning och sådär. Det är ganska bra grej faktiskt att kunna bidra med som pappa att kunna flaskmata. För annars sitter ju bebisen ihop 100% med mamman. Det är så svårt att kunna. Visst, man kan göra mycket annat hemma och så. Men just det här med att knyta an till bebisen och få hjälpa till med det också är en ganska bra grej för att avlasta i vardagen. Ibland så lägger de ju av. Vill inte vara med längre. Kanske man kan rapa lite. Eller bara ta en liten paus. Nu är Unni 7 veckor. Ja. Och än så länge som jag inte har velat ta i flaskan riktigt så... Kolla, tunglek. Det här gillar man ju inte. Nu var du arg. Ja. Här får jag vara noga med att inte liksom köra den nappen för långt i halsen. Utan man får låta sugreflexen göra sin grej. Så man får vara lite uppe vid läpparna och vänta tills hon tycker att det kanske är lite spännande. Jag skulle säga var ju att Unni är nu 7 veckor. Mm. Och att hon har ju i princip suttit ihop med mig, ja, de här veckorna. Och vi är inte riktigt van vid det. Nej. Tvillingarna var det ju inte så. De tog ju flaskan på en gång. Men för mig är det också jätteskönt att veta att du kan ge henne mat. Så att jag kan få lite tid. Antingen själv för att göra någonting. Eller faktiskt bara kunna vara med Mats och Leia ibland också. Ja. Det är mat kvar i flaskan. Så blir det ju ibland. Vi försökte, vi bytte lite nappflaska och vi bytte lite blöja och vi fick vila lite och sådär. Men till slut så gav hon upp och slocknade istället. Nu ser vi, ser henne. Ja. Hon vaknar. Här har vi henne, hon vaknar lite men hon blev trött. Mm. Så ser det.
Vi fortsätter och försöker få Unni att ta flaskan 100%. Du var ju på BVC idag förresten. Ja. Och då sa ju våran... är det barnmorska? Nej. Nej, BVC. Vad är man då? Barnsköterska typ. Att det är bra att i alla fall försöka mata med flaskan minst en gång om dagen. Så att de vänjer sig. Så det är också ett bra tips. Så även om det inte går, så värm maten, fyll flaskan, testa mata. Och så får man se om det går eller inte. Men vi återkommer med the progress. Yeah. Nu ska Jenny och Unni åka iväg och äta middag. Och jag ska göra kaffe. Hörs!